God morgon och mycket, mycket varmt välkomna ska ni vara till TCOs seminarium om den bomben som droppades i fredags morse när vi alla vaknade upp till att Storbritannien har röstat ur sig själva ur EU. Det har ju blivit redan inrikespolitiskt kaos. Skottland vill hellre vara kompis med Bryssel än med London. Så också Nordirland. Både Tories och Labour skakas av inre kriser. Cameron ska avgå. Vi vet inte riktigt när, vi vet inte vem som tar över och vi vet inte vem och när som utlöser den här utträdesprocessen. Och EU-ledarna, om de inte hade gråa hår före den här helgen, så har de det definitivt idag. Mötena avlöser varandra. Och den svenska marknaden har ännu inte varit öppen efter beskedet, men alldeles strax öppnar Stockholmsbörsen och vi väntar förstås en stor turbulens där. Jag heter Mia Odabas, jag är ekonomijournalist och moderator. Jag ska guida oss genom den närmaste timmen där vi ska diskutera konsekvenserna av det här beskedet. Både politiska konsekvenser och ekonomiska konsekvenser förstås. Och vi ska göra det tillsammans med tre stycken spännande personer. Eva Nordmark som är TCOs ordförande. Vi har Leif Östling som är Svenskt Näringslivs alldeles nyvalde ordförande med oss. Och också Oskar Stenström som är statssekreterare hos EU-minister Ann Linde, som nu såg jag är på möte med regeringen och oppositionen om precis det som har hänt. Hon skulle egentligen varit här, men vi är väldigt glada att ha dig här, Oskar. Ni ska förstås få vara med, och ni som är med på webben vill jag också säga god morgon och mycket varmt välkomna till. Vi livesänder det här seminariet på TCOs hemsida. Ni kan vara med och twittra, och det kan ni också som sitter här inne, och hashtaggen är EU-framtid. Så det är en enkel och kort och bra hashtag, så sätt igång samtalet där om ni inte redan har gjort det. De här tre personerna kommer att få ge varsin liten kort inledning och sen ska vi prata tillsammans om detta ämne. Och när ni vill fråga, då är det bara att räcka upp handen. Ni kommer att få en mikrofon och det är jättebra om ni använder den eftersom vi sänder det här live, så hör de också som är med vid sina datorer. Eva Nordmark, välkommen! Tack så mycket och varmt välkomna till TCO. Ja, det kändes som att vakna mitt i en mardröm där på midsommaraftonsmorgonen. Och jag och TCO beklagar djupt att Storbritannien har valt att lämna vårt samarbete inom EU. Vi hade gärna sett att Storbritannien var kvar. Vår bedömning var att Storbritannien spelar en väldigt stor roll både för den svenska ekonomin men också för möjligheten att utveckla politiken i Europa. För full sysselsättning, för tillväxten, för den sociala sammanhållningen och för ett hållbart en hållbar utveckling. Våra kollegor i Storbritannien, TUC, Trade Union Council, de rekommenderade alla sina medlemmar och andra att rösta för ett fortsatt medlemskap. De och vi i hela den europeiska fackföreningsrörelsen inom Europafacket känner en väldigt stor oro över utvecklingen. Jobben, vad kommer att hända med ekonomin och med jobben? Vad får det här för effekter? De brittiska kollegorna har också genom hela den här processen, under hela folkomröstningskampanjen, lyft fram just att de tack vare EU-medlemskapet fått rättigheter och ett starkare skydd än vad de hade haft om de inte hade varit medlemmar i EU. Storbritannien är ju en av Sveriges absolut viktigaste handelspartners. Det innebär också att de spelar en väldigt stor roll för den ekonomiska utvecklingen i Sverige och för jobben i Sverige. Kommerskollegium har räknat på att ett brittiskt utträde skulle kunna kosta 66 000 jobb i Sverige. Och det är klart att det är väldigt allvarligt om vi får en sån utveckling. Sen tappar vi också en viktig allierad inom EU. Sverige och Storbritannien har ju många gånger, jag tror att det är 90% av fallen, röstat likadant. Och vi har en stor samsyn, inte minst när det gäller den fria rörligheten, den inre marknaden och också frihandel gentemot omvärlden. Vi har stora utmaningar i Europa. Och vi behöver mer samarbete, inte mindre samarbete. Och jag måste säga att jag är bekymrad. Och nästa vecka är det faktiskt, så fyller min dotter 18 år. För ett år sedan så var hon en av
delegaterna i Strasbourg på den här Euroschool som han anordnar, ungdomsparlamentet i Europa. Och hon kom hem därifrån och var väldigt peppad över möjligheten att få träffa ungdomar från hela Europa och diskutera Europas framtid med dem. Men hon var också väldigt skärrad därför att hon upplevde att hon hade mött så många ungdomar som uttryckte främlingsfientliga åsikter och som ville stänga Europas dörrar mot omvärlden. När jag var 18 år så var det ett helt annat Europa som vi såg. Det var 1989. Då föll Berlinmuren. Och jag kommer ihåg hur jag satt där hemma i tv-soffan i Luleå och bara kände, wow, allting är möjligt. Vi kunde se på tv hur unga människor, andra, äldre också för den delen, men hur unga människor klättrade på muren, rev den, hur man dansade, skrattade. Hur människor som förenades mellan öst och väst grät utav lycka. Det var så hoppfullt. Det kändes som att Europas framtid, det är de ungas framtid. Allt är möjligt. Nu ska vi se till att vi får resa, jobba, plugga i Europa. Det går att bygga en bättre framtid. Och det var en väldigt hoppfull tid. Inga nya murar skulle byggas. Nu skulle utvecklingen ta fart. Och det vi ser idag är ju tyvärr motsatsen. Nya murar byggs. Den här framtidsoptimismen och framtidstron byts ut mot protektionism, populism. Så att det är en allvarlig situation. Men jag vill samtidigt säga, och jag tror att det är viktigt, att framtiden är inte ödesbestämd. Den blir vad vi gör det till. Och alla vi som tror på samarbete, på öppenhet, på demokrati, på frihandel och som tror att det går att påverka utvecklingen, vi måste kavla upp ärmarna. Jag tror att vi har ett jätteviktigt ansvar nu för att se till att vi verkligen för en bred och viktig europapolitisk debatt. För allt är inte perfekt med EU. Och jag tror att det är viktigt att också se, inte blunda för, att det finns ett stort missnöje. Och jag tror att mycket handlar om att vi måste säkra upp och öka tilltron till den gemensamma förmågan. Att också minska polariseringen. Människor måste känna att man har makt att forma sitt liv. Att det finns hopp om framtiden. De unga väljarna i Storbritannien, de röstade ju för ett fortsatt medlemskap i EU. De hade tilltron till att det går att påverka. Och jag menar att vi inte kan lämna de unga i sticket. Varken de unga i Europa eller de unga i Storbritannien. Vi måste också komma ihåg att varje ny generation måste vinnas för de demokratiska värderingarna. Det handlar kanske om att skapa det här medborgarnas Europa som vår statsminister Stefan Löfven uttryckte det i helgen. Storbritannien är, som jag sa, viktigt för Sverige och svenska jobb, och därför så vill TSO framföra till regeringen hur viktigt vi tycker att det är att vi nu får så goda relationer som möjligt i fortsättningen mellan EU och Storbritannien. Det är viktigt också för Sverige för att säkra jobb och tillväxt i vårt land. Den viktigaste frågan, det är ju om britterna, att de ska få möjlighet att vara kvar i den inre marknaden med öppna gränser och frihandel. Vi ser också väldigt gärna att Sverige tar ett kliv framåt, tar ett ansvar, ett större ansvar för utvecklingen i Europa. Den tidigare premiärministern Gordon Brown, han sa i folkomröstningskampanjen att Storbritannien borde leda EU, inte lämna det. Men nu har ju ett tomrum skapats och det finns ett hål att fylla. Och frågan är det protektionistiska krafter som ska fylla det tomrummet? Eller är det vi som ska göra det? Och jag tycker att svaret är ganska självklart. Vi borde fylla det här tomrummet tillsammans med andra länder som är likasinnade i sin syn på den inre marknaden i kamp för en fri rörlighet med en social dimension och också för frihandel med omvärlden. Vi behöver också skapa en öppen och inkluderande debatt om vilket EU vi vill ha. Och jag menar att det finns ett stort ansvar för EU att leverera resultat som blir synliga för medborgarna. Under ett antal år så har vi sett, och det har varit en stor diskussion också inom Europafacket under de år som jag har funnits med där. Vi har sett stora nedskärningar i välfärden. Vi har sett arbetslösheten öka, fattigdomen öka, hopplösheten breda ut sig. Nu behövs en politik för investeringar
och en jobbskapande tillväxtpolitik. Vi behöver konkurrera med fler och bättre jobb snarare än med låga löner. Vi menar också att det finns en enorm potential i att öka tillväxten och produktiviteten i Europa genom att satsa inte minst på utbildning och jämställdhet. Vi vill se en starkare social dialog med större gemensamt ansvar och ett öppet Europa. Avslutningsvis, TCO är den centralorganisation i hela Europafacket som växer mest. Jag vill också bidra till att vi i TCO, de svenska fackföreningarna, de nordiska, också bidrar till att ta ledartröjan, att ta täten i en konstruktiv diskussion om hur vi skapar fler och bättre jobb i Europa för att vi och våra barn ska få en bättre framtid. Jag ser väldigt mycket fram emot dagens samtal. Tillsammans är jag övertygad om att vi kan vända utvecklingen. Tack. Tack så mycket, Eva. Vi ska plocka upp några av de här trådarna som Eva nämnde alldeles strax i samtalet nu. Oskar Stenström, välkommen. Stort tack. Tack för inbjudan, Eva. Och be om ursäkt för att min chef, EU-minister Ann Linde, inte finns med oss här idag. Hon sitter som sagt tillsammans med statsministern och oppositionsledaren och diskuterar just det som vi diskuterar i det här rummet. Och det är viktigt, precis som du säger, Eva. Vi kommer behöva, och vi har haft lite för lite av den här diskussionen de kommande de åren som har varit. Och det hoppas jag att jag och Ann Linde och alla våra vänner i det politiska livet som vill bidra till konstruktivt Europa faktiskt kan göra. Jag tänkte beröra det i tre steg. Hur hamnade vi här? Vad händer just nu? Och vad händer på sikt? För jag hade gråa hår redan före torsdagen. Så, och för mig var det ingen chock. Jag har varit ganska nära flera av mina kompisar, framförallt inom Labour, som har jobbat nära Tony Blair och Gordon Brown. Jag var i London och träffade dem och var ute på kampanjen. Och scoutade lite både på Leave och på Remain-sidan för 2 veckor sedan och kunde känna att det här kommer bli Leave. Och det kommer bli ganska stort, var min slutsats efter den resan. Sen tror jag att den sista veckan, mordet på Cox och osäkerheten, realiteten kring ekonomin, faktiskt gjorde att det blev lite jämnare än vad jag faktiskt trodde. Men det skiljer ändå drygt 1 miljon väljare. Så det brittiska folket har sagt sitt. Hur hamnade vi då här? Jo, om man pratar illa om en produkt i 10-15 år. Då är det svårt när man ska rösta om det sen. Under de formerna som görs. Att det faktiskt blir ett ja till EU. För det är det som har pågått i Storbritannien. Om man dessutom adderar den osäkerhet som finns på den inre marknaden, inte minst när det gäller migration, rasism, men också den känsla av att man har blivit lämnad efter. Det är det man känner ute på kampanjmötena. Det är det som européerna känner, många, även i vårt eget land. Och det är det som många på livsidan har tagit fasta på. Och jag tror inte att det har varit då de 77 miljonerna turkar som har varit på de här ohyggligt fasansfulla affischerna. Utan det har mer handlat om de 600 000 polackerna. Det är känslan bland brittiska arbetare och de som har sett sina löner stagnera eller kanske till och med har sänkt faktiskt har hamnat under en press. Det går inte att ha en inre marknad, en öppen marknad, tilltro till detta annat än att man också har schyssta villkor och känner att man är med på utvecklingen. Och lyckas vi inte få ihop den berättelsen i Europa eller i vårt eget land, då kommer själva fundamentan för frihandeln, för den inre marknaden, för öppenheten inte att finnas kvar. Och det är det vi ser händer i USA. Med Trump och Sanders, som egentligen samma rot, fast de har 2 helt olika lösningar. Och det är också det vi har sett på livsidan. För när man var ute på de här mötena, då stod ju Tory nej, Labour nej, UKIP, Super nej och de gröna sida vid sida och enades kring samma budskap. Nej till TTIP, leave EU, take back control. Och vad har vi fått? Ja, vi har ju fått allt annat än kontroll. För de här krafterna har ju heller inte kunnat presentera ett alternativ. Och då till frågan, vad händer nu? Ja, det vet vi inte riktigt. Vi har fört intensiva samtal med alla våra partners och inte minst Storbritannien under helgen. Ann Linde har varit på GAC, General Affairs Council, nu i fredags under midsommarafton. Och det är högst oklart ens vad britterna kommer att göra de kommande veckorna eller månaderna. När kommer de så att säga utlösa den här artikel 50? Folket har sagt sitt, men man har ju ett parlament som är väldigt pro den inre marknaden. Och vi som svensk regering hoppas ju naturligtvis att UK kommer befinna sig på den inre marknaden. Men det är också det som de har röstat emot.
För den inre marknaden består av 4 odelbara enheter. Det är den fria rörligheten av personer en. Och det har man röstat så tydligt emot. Och det är ganska fascinerande att höra vad Boris Johnson har sagt i valkampanjen och vad han faktiskt skriver om i Daily Telegraph idag. För det hänger ju helt enkelt inte ihop. Och det här tror jag är farligt på kort och medellång sikt. Nämligen det här blir ju verkligen revolten mot populismen. Så att till och med populisterna som man en del då har satt sig till tro till, ja, de svek sina luften redan på dag ett. Det finns inga 350 miljoner pund per dag som man kan spendera till sjukvården. Det är inte så att man kan ta kontroll över gränserna. Man har helt enkelt farit med osanning. Och det här tror jag kommer väcka förhoppningsvis också en hel del engagemang också i vårt eget land. Där det gäller att vi som är för öppenhet och samarbete, vi måste ta oss samman. För visst, det var många ungdomar som röstade för, men det var också otroligt många ungdomar som inte röstade alls. Den siffra jag har sett var att 30% i den här ålderssegmentet 18-25 faktiskt röstade. Sen röstade de 60% för. Men vad spelar det för roll om man inte just använder sin rösträtt? Så där befinner vi oss idag. Vad händer då framgent? Ja, det beror mycket då på om Great Britain kommer för det första vara Great Britain så som det ser ut idag. Och det är också en fråga som har rest under helgen. Vad händer med Nordirland? Vad händer med Skottland? Och alla de här sakerna adderar naturligtvis osäkerhet på en redan väldigt osäker marknad. Och det är ju det vi kommer se 9 när börsen öppnar. Och då tror jag, och vår inställning i regeringen är att nu får vi andas genom näsan. Vi får se till att ta det lugnt. Sverige ska bidra till att vi både samlar oss i EU, att vi sätter fokus på det som du säger, Eva. Nu måste EU samla sig kring att leverera. Det gäller också i vårt eget land. Det får bli mindre av högtidsord och mer av leverans. Och från svensk sida så är vi förbluffande eniga mellan näringslivet och fackförening och politiken. Att det handlar om jobben, det handlar om tillväxten, det handlar inte minst om frihandeln, den inre marknaden. Det är back to basic. I det här så står Sverige väldigt, väldigt starkt. Och det är ganska hoppfull två att vi kommer bidra som en produktiv kraft i EU-samarbetet framgent med detta. Tack. Tack så mycket, Oskar, för detta. Vi ska ta några trådar därifrån också. Leif Östling, varsågod. Så där. Funkar det? Ja, bra. Ja. Jag har lite andra funktioner också. Jag sitter som rådgivare åt Morgan Stanley Bank. Så jag satt här på fredag och lyssnade in på finansmarknadens rörelser. Och förmodligen så har det finansiella systemet ändå diskonterat in det här. Därför att rörelserna var mindre än vad de var när oljepriset gick ner från 45-50 dollar till 25 dollar i februari. Så marknaderna har varit ganska kontrollerad i sina rörelser. Och det känns ju skönt det, och det är en väldigt stor likviditet ute i marknaden. Jag skulle vilja säga att vad vi ser nu är en stor politisk kris, som du var inne på, Oskar. Det är en politisk kris i Storbritannien, och risken är ganska överhängande att Storbritannien faller sönder och samman. Och drottning Elizabeth blir inte drottning mer än för England. De andra rör sig ut ur detta. Och det här är ingen bra utveckling. Därför vi får inte glömma bort att Storbritannien också är the Commonwealth. Det är egentligen den största politiska kraften som vi har globalt. När det gäller länder som Kanada, vi har Indien, vi har nere i Australien, Nya Zeeland. Och det här betyder väldigt mycket för just frihandel. Att kunna handla med varandra. Och därför så fyller Storbritannien en mycket större roll än vad vi kanske dagligen tror. Man behöver bara åka ut i Indien så ser man det engelska inflytandet där. Och vad det betyder. Och det är bara att lyssna på Modi, den nya premiärministern. Så pratar han om frihandel och betydelsen av att världen växer samman. Så
Vi har ett stort politiskt problem i Storbritannien nu. Och jag vet inte riktigt hur de ska lösa det. Därför att det är ingen av dem som indikerar någon lösning. Det verkar vara alltså politisk kaos. Så som jag läser. Sen kom vi in i EU. Och det är inte mycket bättre där heller. Så som jag ser det. Jag har ju bott i Holland under många års tid. Jag har arbetat de senaste 3,5 åren i Tyskland. Och vi har ju egentligen två Europa. Det katolska Europa och det, ska vi säga, protestantiska Europa. Och vi har jätteproblem med det politiska ledarskapet i Europa idag. Och framförallt när vi kommer till länderna Frankrike, Spanien och Italien. Och Frankrike och Italien är ju också grundarländer till den europeiska gemenskapen. Problemen där är oerhört rigida och reglerade marknader med skråväsende fortfarande. Man blir väldigt förvånad över hur skyddad olika typer av professioner är om vi nu pratar om tjänsteutövning. Det är helt häpnadsväckande. Och nu håller man på och vill äntligen insett i Frankrike att man måste modernisera arbetsrätten. Vad händer? Jo, CGT tar ut alla sina medlemmar och strejkar och lamslår trafik, fotbolls-EM och så vidare och så vidare. Och tittar vi på ungdomsarbetslösheten när vi kommer i Frankrike, Spanien och Italien så är det rent ut förskräckande. Där vi ligger på arbetslöshetstal på uppåt 30-35%. En tredjedel av unga människor är inte på arbetsmarknaden. Då har vi en betydligt bättre situation i Sverige. Och där har vi väldigt stora politiska spänningar i EU. Och det är faktiskt så att tyskarna betalar räkningen för EU. Genom euron så har följande fenomen uppstått. Nämligen att den tyska euron är klart undervärderad med någonstans 20-25%. Och den franska euron, den spanska euron och den italienska euron borde vara devalverad med någonstans 20-25%. Det här betyder alltså väldigt stora intäkter för Tyskland genom att man har en väldigt stor konkurrenskraft. Det beror inte enbart på produktivitet och effektivitet utan det är ett valutafenomen. Alltså kan man betala rätt mycket och man är beredd att betala mycket därför att det gynnar väldigt mycket den tyska ekonomin och tyska företag. Men vad det gör i Europa är att vi har fått en migration av arbeten från Frankrike, från Spanien, från Italien in till tyska företag. Och min stora fråga är hur länge kommer man att tolerera det här? Och jag tror att vi måste se alltihop det här. Det hänger ihop idag. Krisen i England. Brexit är egentligen bara toppen på isberget. Den där krisen har funnits latent under många år. Man har pratat så väldigt illa om EU och EU-samarbete. Precis som Oskar sa här de senaste 15-20 åren. Och i Bryssel är man i princip pist på engelsmännen. Många där i administrationen önskar ju dem att de bara försvinner ut så fort som möjligt. Samtidigt har ju EU väldigt stora politiska problem. Varför finns Le Pen och Front National i Frankrike? Ja, i stor utsträckning är det därför att så mycket jobb har försvunnit från Frankrike. Och man har en mycket sämre inkomstfördelning än vad man hade tidigare. Samma sak med Podemos för just valet här nere i Spanien. Det är exakt samma sak. Och Berlusconi han höll ihop Italien så där på sitt sätt. Det var väl ingen som tyckte det var bra. Men
Renzo, borgmästaren här från Florens, som kom in och har ju försökt göra ett vettigt jobb, men det är inte lätt i Italien att göra det. Och där sitter man med stora problem. Så att vi har alltså ett politiskt landskap som jag inte tycker, jag blir lite skrämd på det här. Och dessutom har vi konflikten i Mellanöstern och nere i Afrika. De muslimska krigshärdarna här som gör att väldigt många människor kommer upp till Europa för att säkra upp liv och lem. De kommer ju inte hit som det var förr i världen, en arbetskraftsinvandring, när man kommer hit på flykt utav krig och är också väldigt traumatiserade människor. Och det har ju blivit en enormt stor börda för Europa. Och det är lite intressant att se att Tyskland och Sverige har tagit emot väldigt många av de här flyktingströmmarna. Medan de andra länderna som har så stora interna arbetsmarknadsproblem och hög arbetslöshet, de har inte orkat ta emot så mycket flyktingar. Och det har då ökat på spänningarna i Europa. Så det är ingen ljus framtid. Jag tror med det här med Brexit att någonting har triggats igång som det kommer att dröja ett antal bra många år innan vi börjar se konturerna utav den här krisen, den latenta kris som vi ändå har haft. Grekland var ju någonting litet ute i hörnet här. Man löste det på sitt sätt. Kombinerat med det här så hörde jag från Morgan Stanley-folket. Det absolut största hotet som vi inte diskuterar om, det är att ute på den globala bondmarknaden och obligationsmarknaden så finns det nu 100 triljoner dollar. Hur mycket är 100 triljoner dollar? Ja, 1 triljon är 1000 miljarder. Eller 1 biljon. Och 1 triljon är 1000 miljarder. Och 100 utav det. Det är alltså ofattbara summor pengar. Som inte har någon förräntning. Gilden är i princip noll i världen. Och så kommer då den här politiska krisen i Europa och så har vi någonting som ungefär med samma förtecken håller på att utspelas i USA. Jag tror vi ska se upp nu, för vi är på väg in i stormen. Och nu gäller det att hålla ihop och jobba på det pragmatiska sätt som vi alltid jobbar i Sverige. Och ta oss fram i den här stormen på ett vettigt sätt. Tack så mycket för detta, Leif. Välkomna tillbaka upp, Eva och Oskar också, så ska vi prata om det här. Ja, det är ju helt uppenbart att ni alla tre är mycket oroade och det är en väldigt stor osäkerhet. Det finns ju få konkreta rätta svar att ge idag, men vi ska ändå dra oss igenom både politiska och ekonomiska konsekvenser, tänker jag. Om vi börjar med de politiska, Oskar, du var inne på det att lämnasidan har ju redan visat att de egentligen inte har några svar på hur det här ska gå till. Och det börjar ju redan pratas om att kan man kanske ångra sig? Finns det en sån här linje 2 att man kämpar på lite nu och sen så till slut så blir det ingen Brexit? Är det realistiskt att tro på det? Jag tror att det är oerhört många osäkerheter här. Så det är det vi vet. Det är osäkert. Och det är det som Leif är inne på också. Och vilken prime minister i UK och vilket UK har vi då kommer lämna in den här artikel 50? Det är ju faktiskt oklart. Och det är det vi ser händer i det brittiska socialdemokratiska partiet Labour. Nämligen den revolt som har skett nu de senaste två dagarna. Det är ju ganska häpnadsväckande också. 11 stycken i skuggkabinettet avgår. Vilket stöd har Corbyn i sin egen parlamentsgrupp? Det ryktas om nyval. Det finns ju en möjlighet om fasta mandatperioder sedan 2011 att man helt enkelt går för ett
nyval till parlamentet och ja, vad kommer den kommande då premiärministern lova? Det vet vi inte. Vi har sagt från EU27, för vi har träffats för första gången, gjorde vi igår, med skärpan till vår statsminister, min kollega Hans Dahlgren, att vi gör inga förhandlingar, vi gör ingenting förrän Storbritannien har löst ut den här artikel 50, och det är då det börjar. Och det tror vi är smart, det får inte ske några parallellförhandlingar. Vi i EU27 måste fundera på vad som är bra för oss och för vår egen gemenskap, och Storbritannien måste fundera på vilken väg som är bäst för dem. Så svenska regeringen gör ingenting innan man har utlöst den här artikel 50, men det har ju blivit en lite Svarte Petter-grej. Vem i Storbritannien idag, inte ens Boris Johnson, säger ju att han vill utlösa den här. Det är möjligen Nigel Farage då, ledaren för UKIP, men Leif, har de... Ja. Ja, skulle jag säga, vi har en gammal Shakespeare i eftertankens kranka blekhet. Mm. Jag undrar om det är det där som engelsmännen har hamnat. Man har drivit det här som en proteströrelse. Man släppte ut, och Cameron har ju varit väldigt oförsiktig att släppa ut det här referendumet. Och jag erinnar mig vid ett tillfälle jag satt och pratade med i Helsingfors när Lipponen var statsminister och vi skulle ha en omröstning här i Sverige om euron. Och så sa Lipponen: ja, jag förstår inte er svenska, sa han. Folkomröstningar, varför ska man ha det? Vi är ju valda utav folket i vårt parlament. Och det är ju vi som ska ta beslut. Och då får vi folket kasta ut oss när vi kommer in på nästa val. För vissa frågor ska man inte släppa upp för ett referendum. Mm. Och du håller med om det egentligen? Jag håller med om det. Det är mycket klokhet i detta. Den synpunkten har ju också varit ganska vanlig under helgen, att man undrar om det är en för komplicerad fråga att folkomrösta om, helt enkelt. Eva, du menar att när man nu väl går in i de här utträdesförhandlingarna så ska man ha ett konstruktivt förhållningssätt. Det är viktigt att Storbritannien får fortsatt tillgång till den inre marknaden. Samtidigt är det ju, precis som Oskar var inne på, svårt att lösa det eftersom de röstade bort en del av den marknaden, det vill säga den fria rörligheten. Hur ska man hitta den där balansen? Ja, men det är ju knepigt. Jag har all respekt för det. Jag tror att det där är en svår fråga. Jag vill också lägga till att, som jag förstår det, så är det ett rådsmöte imorgon där bland annat då vår statsminister är kallad. Och förhoppningsvis så vet vi ju mer om processen då, att Storbritannien ändå kan presentera någon sorts tanke om sin plan och hur de tänker att aktivera den här artikel 50. Så förhoppningsvis kan det klarna under veckan. Det skulle vara det bästa av världar, tänker jag. Men det återstår ju att se. Ja, men det är klart att jag skulle önska någonstans att Storbritannien får något förhållande med EU likt det norska. Samtidigt ska man ju inte vara naiv, därför att det är klart att Norge, de har tillgång till den inre marknaden, och samtidigt så betalar de ju till EU. Och de påverkas också av all den lagstiftning som sker inom Europa. Och det är precis det som Storbritannien då har röstat för att lämna. Så att det är ju en komplicerad fråga. Men utifrån mitt perspektiv som facklig ledare så är ju det viktigaste att värna löntagarnas villkor. Att säkra jobb och tillväxt och framtidstro. Och då ser ju jag hur viktig den här handeln är just för sysselsättningen. Därför att skulle vi hamna i ett läge där vi får betydligt krångligare handel, dyrare, administrativt besvärligare. Det är klart att det påverkar jobben. Det påverkar våra kollegors möjligheter att försörja sig i Storbritannien. Det kommer också att påverka de svenska jobben. Så att för oss är det viktigt att framhålla just vikten av att Storbritannien fortsatt är med i den inre marknaden. Hur man sen exakt löser det har inte kvinnat att berätta idag. Jag hoppas att vi kan hitta en bra lösning där i Europa. Oskar, det är ni som ska lösa det. Hur ska ni lösa det så att man håller den här balansen och ändå får tillgång kanske till den inre marknaden? Eller är det liksom realistiskt att tro att det går att plocka de goda kornen ur kakan? Nej, man kan inte bara... Man har rättigheter och skyldigheter. Jag brukar inte använda det här russen i kakan. Resonemanget, utan man har rättigheter och skyldigheter, och det ingår i paketet att man gör båda två. Så är det för oss alla, i det privata, i det offentliga, vilken klubb man än är med i, så att säga. Och det är klart att Storbritannien är mycket större än Norge, så att om det finns en norsk modell så kanske det sen finns en brittisk modell. Och det är jag säker på att det kommer gagna de svenska intressena, de svenska företagsintressena. Det är vår fjärde största handelspartner, det är den tredje största när det gäller tjänstehandel.
det är var tionde tjänste eller var tionde investeringskrona finns kopplat till Storbritannien. Så det är stora värden från det svenska näringslivet och därigenom då svenska jobb. Men jag tror att nyckeln för oss finns egentligen i näringslivet och de fackliga parterna. För det är också det som har fallerat i Storbritannien. Nämligen vi hade ytterst få företag i Storbritannien som gick ut klart och tydligt och beskrev hur viktigt det här var för dem. Det var många som var oroliga över att helt enkelt vara på fel sida på fredag morgon. Och det gjorde att man intog en väldigt passiv hållning. Fackföreningsrörelsen var ute. Francis O'Grady på Wembley Stadium gjorde ett jättestarkt intryck. Men vi kan inte heller sticka under stol med att det var få från vänstersidan, Labour och facken som faktiskt gick och rösta och var engagerade. Och kände inte heller, precis som jag sa inledningsvis, kände inte att argumenten bar. Men får vi en samsyn och det samarbete som vi har i Sverige kring frihandel, kring leverans av jobb. De andra ländernas ledare, inte minst inom socialdemokratin, om jag tar på mig den hatten, de avundas ju det förhållande som vi har i Sverige. När vi kan arrangera ett seminarium om TTIP som vi gjorde för 2 veckor sedan med den amerikanska chefsförhandlaren, det svenska näringsliv, det LOs ledare kan stå och ha olika synpunkter men ändå en gemensam hållning kring de viktiga värdena. De andra länderna, inte minst i södra Europa, är ju långt ifrån den här samsynen och samarbetet. Och det gör det politiska samtalet ohyggligt mycket, mycket svårare. Sverige står ju starkt, det har ju statsministern sagt här också, om man ska klara av det här på ett bra sätt. Samtidigt är det många som säger att just Sverige förlorar mer än andra länder på det här. Det är en viktig partner för oss, en viktig allierad. TTIP till exempel har vi ju drivit tillsammans med Storbritannien. Vi är utanför euron båda två. Det är en stor handelspartner till oss. Hur ser ni på att en sån stark allierad ändå lämnar? Ja, det är klart att det är bekymmersamt. Men sen är det ju så att Storbritannien kommer finnas kvar på ett eller annat sätt. Och där i är kanske de, inte är som de ett partner. Stort Storbritannien då. Nej, det vet man inte. Men alla de delar är ju, står ju bakom de här värderingarna. Men självklart som jag sagt, det är viktigt för svenska intressen, både realekonomiska med företag men också politiskt att vi har dem nära. Så att det är bekymmersamt, ja. Mm. Leif, de ekonomiska konsekvenserna, du satt i fredags på Morgan Stanley och det var ändå lugnare än vad du hade trott. Tycker du att det här är framförallt en politisk jordbävning, men det får ändå konsekvenser för ekonomin förstås? Ja, jag skulle säga det i det korta perspektivet om man tittar på det här. Näringslivet jobbar ju alltid långsiktigt. Det vi ser i det korta perspektivet, det är ju växelkursförändringar. Och där kan man ju säga att den svenska kronan har ju blivit svagare i förhållande till euron, och det är väl bra för svenska företag. Då finns det lite mer pengar som man får när man säljer. Samtidigt har ju den engelska industrin blivit väsentligt kraftigare ute på världsmarknaden med det låga pundpriset. Det är ju det lägsta gentemot euron nu på, ja, sen de satte upp det här. Så att de rörelserna betyder rätt mycket för företag och företagsamheten. Och näringslivet anpassar sig alltid. Det är vår uppgift tillsammans då med alla våra medarbetare. Det är ju naturligtvis att överleva med företagen och jobba vidare med företagen. Och vi kan inte påverka politiken med mer än på annat sätt än vi är medborgare i samhället. Och vi måste umgås på ett visst sätt. Och hitta samförstånd med varandra. Jag skulle vilja säga att sen har vi då World Trade Organization, WTO. Vi får inte glömma bort att det är ändå ett överkopplande organ här. Som ju reglerar handeln ute i världen. Så att den här inre fria marknaden som vi har i Europa med... har gjort det mycket lättare att administrera varuflöden och att människor jobbar, går från ett land till ett annat land utan arbetstillstånd. Jag kommer ihåg när jag skulle börja i Holland, det tog mig 3 månader att få ett arbetstillstånd där på 80-talet. Ganska krävande process. Sådana administrativa regler slipper vi ju. Samtidigt när det gäller frihandel så kan jag konstatera att jag vet inte om vi är riktigt realistiska i Sverige när det gäller den här transatlantic, alltså vad heter TTIP. TTIP, ja, med i transatlantic business dialogue under många år. Och man kan väl, där måste jag säga att frihandels
Förståelsen för frihandel, den finns i nordiska länder, den finns också i Nederländerna, Storbritannien. Men ju mer österut man kommer, desto mindre förståelse har man. Och nere i södra Europa så ser man inte på det här med frihandel med samma ögon som vi gör. Det finns en annan kultur, en annan attityd till det här. Och även i Tyskland. Tyskland är ganska splittrat. Mm. Och det är många som inte vill ha det här avtalet med USA. Även i Tyskland. Vad tror du att det händer nu då när om Storbritannien går ur EU, som ju har varit en förespråkare för det här avtalet? Ja, det är klart att det blir en röst mindre för en ja-sida. En ganska stor röst. Ja, hur stor... Det här är ett av spänningsfälten mellan Storbritannien och Kontinentaleuropa. För Kontinentaleuropa har en ganska annorlunda syn. Och det kommer ju, jag brukar säga fortfarande så, Lex Romanum är ju det som styr väldigt mycket av Kontinentaleuropa. Alltså det gamla romerska rikets tankar. Vi är kvar i romarriket, menar du? Med administration och centraldirigering och annat sånt här. Mm. Medan vi har ett mycket, mycket, vi har mycket, mycket öppnare attityder och ett mycket, mycket öppnare samhälle. Mm. Vi tappar ju en sån röst nu ändå. Men vi tappar rösten. Och därför, jag skulle vilja säga, det här har ju varit väldigt mödosamt att komma fram med. Jag är inte säker, även med Storbritannien inne i EU, vi hade kunnat komma fram till en uppgörelse i USA. Dessutom har vi ju presidentval i USA. Mm, han ville ju closa det här innan han går, hörde jag Obama. Det ja. Tror du är orealistiskt. Eva? Ja, men jag delar Leifs bild just av att vi har olika attityder i Europa kring de här frågorna. Samtidigt har vi ju också olika erfarenheter. Och det blir väldigt tydligt för mig när jag möter mina fackliga kollegor. Just synen på så att säga, frihandeln, synen på omställning. För det man ska komma ihåg är att i väldigt många andra länder utanför Norden så har ju strukturomvandlingar egentligen automatiskt lett till stor arbetslöshet, att människor har känt sig lämnade efter. Våra starka omställningssystem i form av liksom en bra arbetslöshetsförsäkring, arbetsmarknadspolitik, omställningsavtal har ju gynnat att vi ser det ganska positivt. Alltså gamla jobb som inte är produktiva, de ska försvinna och vi ska då få kompetensutveckling och kunna ta mer produktiva, bättre jobb. Jag noterade också att Francis O'Grady, som är generalsekreterare i TUC, skrev om det här just i helgen. Att hennes så att säga, bilden av att man nu har röstat för att lämna, en del av den förklaringen handlar ju just om det här. Att vi lever i en tid med en global ekonomi, digitaliseringen, automatiseringen, robotiseringen som gör att många jobb försvinner. Och det är klart att om du då blir fattigare och inte kan försörja din familj, om du känner en hopplöshet och inte den här tilltron och känslan av att okej, nu är det dags för mig att jobbhoppa vidare. Så det är klart att det här det påverkar så att säga, synen på frihandel. Så att det som också är vårt budskap, det är ju att ska vi lyckas med frihandel och ska vi lyckas att ta tillvara liksom guldkornen ur globaliseringen och digitaliseringen och den utveckling vi ser, så måste det följas av att vi också har väldigt mycket fokus på omställning. Att vi ser till att hela tiden bidra till, och här måste ju politikerna gå före och vi måste få upp den debatten på den europeiska agendan. Hur skapar vi fler och bättre jobb med högre kvalitet? Hur säkrar vi att den här kompetensagendan som EU-kommissionen nu kommer med, att den inte bara riktar sig till ett fåtal av Europas löntagare utan också ser att vi behöver säkra upp att alla löntagare i Europa har möjlighet att kompetensutveckla sig, att kunna gå vidare, kunna bidra produktivt i ett framgångsrikt näringsliv och arbetsliv. Mm. Så att för mig är det väldigt uppenbart, och Oskar var ju också inne på det här inledningsvis, berättelsen om frihandeln, öppenheten. Och jag tror att där har vi en viktig uppgift tillsammans som parter på arbetsmarknaden, som regering, att också argumentera för en sån positiv utveckling kopplat till globalisering, digitalisering och inte frihandel. Bara argumentera väl, Oskar. Du sa ju själv här att det är dags att gå från snack till verkstad. Mm. Absolut. Och
Vi ska absolut inte fastna i bara diskussioner om TTIP, för det finns ohyggligt många andra förkortningar som jag jobbar med dagligen som har med frihandel och avtal att göra. Vi har gett det i Asien, TPP, som är ohyggligt viktigt för de länderna. Och det är viktigt. Det finns en värld utanför Europa där tillväxten sker i allt större takt. Det är själva grunden i vår exportstrategi. Och där anammar man ju faktiskt mer av de här frihandelsidéerna och broar från det gamla till det nya. Titta på vad som händer i Vietnam med deras inträde i TPP. Det är 12 sidors kapitel om just fackliga rättigheter. De vill bli ett modernt land. Därför inser de att de behöver de här broarna för att ta del av de globala värdekedjorna. Och det är det som gör Sverige så starkt just nu. För att vi har kommit längre än många andra länder på det här. Vi utnyttjar kraften i digitaliseringen, tjänstehandeln och produktionen. Och det behövs för att klara att, för att göra, återkomma detta, så behöver vi frihandeln på alla de här delarna. Vi ska inte glömma bort resten av världen, även om vi tenderar att göra det just de här dagarna. Ni ska alldeles strax få ställa era frågor också. Jag tänkte bara höra mer. Nu är vi ju många här i Sverige som beklagar det här beslutet i Storbritannien. Men det är ju också de som tycker att Storbritannien röstade rätt. Finns det några fördelar med Brexit? Kan man säga att nej, ni röstade fel? Ja, ja, det kan man säga. Jo, ja, nu har det blivit som det har blivit. Jag tror att det är en väldigt stor fördel, och kanske vi säger att engelsmännen eller britterna gjorde faktiskt sig själva en björntjänst, men Europa en stor tjänst. För vi måste få ihop den politiska agendan i Europa på ett annat sätt, och framförallt mellan nord och syd, än vad vi hittills har haft. Och jag ser det här som en möjlighet. Och jag läste i Handelsblatt här i helgen att tyskarna ser ju det här som en möjlighet att börja reformera Bryssel och EU. Fast kanske vi borde gjort ändå. Jo, men triggen till det hela, vi har pratat om det så många år, men nu kommer triggen till att göra det här. Så det här kan vara den väckarklocka som EU behöver för att gå från ord till handling, Eva? Ja, men det är ju som det är, och det är ju ett sånt där läge när man får liksom bryta ihop, bita ihop och så kavla upp ärmarna. Det är lite den känslan nu. Och jag tror också att vi ska använda det här tillfället som en möjlighet att försöka fördjupa dialogen om vad vi vill att EU, vad vi ska ha EU till och vad vi vill att EU levererar. Och jag tror också att det handlar väldigt mycket om det här, att gå back to basic med de viktiga frågorna kring hur får vi en tillväxt, alltså en jobbtillväxt, hur skapar vi fler och bättre jobb, en mer utav social sammanhållning, den typen av frågor. Och där har vi också själva en hemläxa att göra, även i Sverige. Och där är ju den här utredningen om EU på hemmaplan väldigt viktig. Och jag vet att Ann Linde tar den på stort allvar. Att vi alla funderar över hur kan vi bidra till att fördjupa diskussionen, fördjupa dialogen kring EU. Så att vi ska ta det här som ett viktigt tillfälle att göra skillnad och faktiskt också skapa en bättre framtid. Oskar, vad tror du om EUs framtid? Man pratar ju om nu att antingen att det finns lite tre vägar. Antingen så går man djupare in och blir mer och mer integrerad, eller också blir det lösare. Och man får göra lite mer som man vill. Man får tillbaka vissa beslut till de nationella regeringarna. Eller också någonstans mitt emellan där man inför lite mer flexibilitet. Ja, men vi är eniga i Sverige. Vi vill ha mer leverans snarare än det här svulstiga mer Europa. Det är såklart. Punkt. Punkt på den. Då får ni ställa era frågor. Varsågoda. Vem vill börja? Det är enkelt, säger han här. Varsågod. Du ska få en mikrofon också. Ni får gärna presentera er. Men det blir mycket jobb för Göran von Sydow. Han kommer få resa runt hela. Hej, Sofie Törne, Sveriges kommuner och landsting. Jag jobbar bland annat med arbetsgivarfrågor inom EU. Jag tänkte bara på den framtida utvecklingen. Kan man inte säga att det är en... Så Sverige har ju fördel av att vara med i EU, men vi står utanför eurosamarbetet. Kan man inte tänka att det blir ett Europa i flera olika hastigheter framöver? Det är både till Oskar och till Leif kanske. Frågan, tack. Oskar, ska du börja? Det är ju fortsättningen på förra frågan lite. Ja, och det är ju redan så idag, och så kommer det sannolikt förbli. Det finns ju otroligt många hastigheter, och det viktiga i den här februariöverenskommelsen som nu då inte längre finns på bordet eftersom det blev ett liv. Det var ju relationen mellan ins and outs, nämligen de som är inne i euro och de som är utanför. Och det är klart att vi som inte vill gå in i eurosamarbetet måste ju slå vakt om våra rättigheter och också våra parlaments ökade möjlighet att bromsa vissa delar. Och
Det bygger ju på att vi inte vill dela upp den inre marknaden som sådan i nya trassliga projekt, utan verkligen leverera på det vi har. Så det blir olika hastigheter för olika länder, ja, som vill göra olika saker? Ja, vi har ju patentsidan, är det två länder som inte är med. Vissa är med i Schengen, andra inte. Inom RIF, alltså terror och justitie, så är vissa med och vissa inte. Ja, så det finns ju redan otroligt många olika hastigheter och viljor kring detta. Och det får inte hindra oss att utveckla just basics. Vad säger du, Leif? Ja, jag tror att läste en kommentar av Schäuble här, finansministern, tyska finansministern. Och han säger det att vi måste ha en större flexibilitet inom EU, så att varje land, det är ändå nationer med nationella parlament, kan fatta beslut om sina egna angelägenheter. Och det innebär alltså att det är både och. Vi har då vissa områden, frihandel, kapital för transaktioner och annat sånt här, fri arbetsmarknad. Det är så att säga grundvärde, men sedan så måste varje land enligt honom då ha möjlighet att också fatta egna beslut som är viktigt och bra för landet. Och jag tror vi kommer att gå i den riktningen, annars så kommer vi inte ha kvar något EU. Sen har man ett stort problem, och det är euroländerna. Alltså frågan är om man inte har gått ett steg för långt där. Vi ska vara väldigt glada att vi har den svenska kronan idag. Men kan man backa det bandet? Ja, det är enormt svårt. Därför att den som har vunnit mest på det hela, Tyskland, de vill naturligtvis inte backa på det. Och de andra länderna, de vet, Frankrike kan inte göra det här. Andra länder som är med i det här har naturligtvis svårare att göra det. Det är alltså en enorm operation att göra. Och det är, jag ska vilja säga, då ska man verkligen vara i kris, eller i väldigt deep shit, om man får uttrycka det så. I väldigt deep shit. Ja. Men du, det sägs ju att när man införde euron så gemensam penningpolitik, men det här med mer gemensam finanspolitik borde kanske ha gått mer hand i hand. Är det liksom den vägen euroländerna ska gå istället? Ja, men då kommer man in på suveränitetsfrågan. Mm, då blir det jobbigt. Då blir det väldigt, väldigt jobbigt att övertyga spanjorer och fransmän att besluten ska ligga i Bryssel. Det känns inte som att det är den diskussionen vi tar idag. Vad har ni mer för frågor? Varsågoda. Vi tar där och sen kommer vi fram till dig här framme. Varsågod. Per Karlberg, jag jobbar här i huset på TCO. Det finns väl också en risk för enorma motsättningar inom EU, både mellan länderna och mellan partierna, parlamentet och mellan institutionerna. Jag läste inte Handelsblatt i helgen, men jag läste om att det i Handelsblatt stod att Tyskland hade en hemlig agenda om att inte släppa in britterna så lättvindigt i den gemensamma marknaden. Och jag har också hört i morse på radio att det finns en maktkamp mellan kommissionen och rådet om vem som ska få leda förhandlingarna. Och när man hör det så inser man genast, ja, men det är ju naturligtvis otroligt viktigt vem det är som leder den förhandlingen. Personligen tror inte jag att de långsiktiga konflikterna i Europa går mellan länderna. Men vi sitter liksom fast i ett bias och tänker att det är länder som samarbetar. Jag tror att det mer är idé och klass och värderingar som är de långsiktiga stridslinjerna om vi ska få ihop Europa. Och att vi hela tiden har bias länder tror jag kan vara en dead end för hela utvecklingen framöver. Vad säger ni om det? Vad säger du, Oskar? Jo, det här kommer att skrivas mycket om, inte bara i Handelsblatt. Och det är de här legala, vad som finns i artikel 50 när man går ur och det som finns i 218 när man har en ny relation, och så finns det olika styrkor mellan rådet och kommissionen, så det fortsätter. Men jag tror inte att det är det som är det viktiga, utan det är ju som du är inne på. Hur får vi ihop Europa och tilltron till det? Och kom ihåg, när vi gör upp EUs långtidsbudget och när vi avsätter medel som vi politiker kan förfoga över på en postmodern överstatlig nivå, så är det 1% som vi lägger till EU. Och det som vi har i stat, landsting och kommun i Sverige, det är ju någonstans mellan 40-45%. Det är där vi har musklerna i leveransen från det offentliga, det gemensamma. Och det är det som har glappat under så många år. Att många har ju uppfattat att politiker har lovat saker som ska levereras på EU-nivå, men det finns ju inte muskler där. Och det har inte minst skett på vänsterkanten, som jag ser det, bland mina partivänner nere i södra Europa, att när man har misslyckats på nationalstatsnivå, ja, då man lyft upp det på en svulstig nivå på EU och sagt att man ska ha en gemensam A-kassa eller vad det nu har varit.
Och det finns ju inte de realistiska förutsättningarna. Och när det där gapet fortsätter att vidgas, ja, då hamnar vi på den kursen som vi är. Och jag hade hoppats att man hade kunnat backa tillbaka utan en Brexit-omröstning till en mer sans och balans och vara mer överens om. Det här klarar vi inte som nationalstater. Klimatet, Parisavtalet hade aldrig kunnat komma till stånd om inte vi hade gått ihop i EU. Vi ser ju vilka som vi har en stor säkerhetspolitisk utmaning just runt hörnet. Vilka är det som är glada över det som har skett nu? Jo, det är de som hejar på Putin och Putin själv naturligtvis och så vidare och så vidare. Och flyktingkrisen inte minst. Vissa saker ska vi hantera gemensamt, vissa saker ska nationalstaten och vår kommun ansvara för. Mm. Leif? Jo, jag tror att Oskar, du berör en väldigt, väldigt viktig punkt. Och det är det som har varit svagheten i euro. Nämligen konvergensvillkoren som har satt upp här. Och det har bland annat att göra med sociala försäkringssystem, pensionssystem, där man väldigt svulstigt har lovat ut otroligt fina förmåner från nationalstater. Sen när man då har sett inom EU-samarbetet att man måste backa ifrån det där, då skickar man gärna frågan, och det här är politisk feghet, då skickar man den till Bryssel istället för att ta den själv. Och det är precis det som är ett av kärnproblemen i det här. Sen ska jag säga, jag ska lyssna en hel del på Tyskland. Jag har ju bott där. Tyskland är inte ett land. Tyskland är en federation. Och det är enormt stora skillnader mellan de olika medlemsstaterna i den federationen. Man har ändå lyckats hålla ihop det här och hålla ihop det på ett bra sätt. Så det är kanske så att tyskarna är de som är mest tränade i federativt arbete. Mm. Och det är kanske så att de också kommer kliva fram här. Det är ju många som tror det nu. Vi har en sista fråga där. Varsågod. Ja, Rolf Hennebrink heter jag och jobbar för Dagens Opinion. Jag är journalist där. Och om jag förstår det rätt så kommer det försvinna finansiering från eurosamarbetet nu i och med att Storbritannien kliver av. Och då är frågan, vem är det som betalar den notan? Mm. Inte så mycket eurosamarbetet, men i alla fall EU. Ja, alltså Storbritannien betalar ju pengar till medlemsavgift till EU. Precis. Mm. Ja. Och de pengarna försvinner. Och då är det frågan, hur absolut löser man det? Men det är de olika delar som vi måste ta oss i tur med. Både hur ska vi EU 27 som är kvar. Eller vi kanske blir EU 27 plus Skottland. Då är vi i vart fall EU 28. Men vad ska helt enkelt finnas? Kanske Nordirland också. Då är vi EU 29 helt plötsligt. Mm. Så alla de här sakerna återstår att se helt enkelt. Och då blir det ju en helt ny omförhandling. Men har vi några teorier där? Kommer det bli ett mindre... Kommer man att minska budgeten eller ska några betala mer eller... Vi har ganska mycket idéer om det, men vi kommer återkomma till dem. Eva? Det är ju Storbritanniens EU-avgift ligger på drygt 11 miljarder euro. Om de får tillbaka i bidrag nästan 7 miljarder euro. Så att det stora problemet är egentligen inte de där 4 miljarderna någonting som det handlar om. Utan jag ser att det stora problemet är ju vad finansministern i Storbritannien har sagt, nämligen att ett Brexit kan komma att skapa ett hål i den brittiska budgeten om 38 miljarder euro. Så det är en otroligt stor förlustaffär om de siffrorna stämmer. Men de här 38 miljarderna, det återstår väl att se. Men det är den bedömning som man har gjort. Så att det är ett jättestort problem för Storbritannien framförallt. Det är större för Storbritannien än för EU rent ekonomiskt. Hörrni, vi ska försöka knyta ihop säcken här. Jag tänker att ni ska få lämna oss med någon slags spaning framåt. Oskar, vad gör ni nu? Vad gör den svenska regeringen nu den här veckan? Vi använder öronen, förhoppningsvis mer än munnen. Det är alltid ett bra tips för alla förtroendevalda. Vi kommer lyssna på näringslivet lite extra nu i eftermiddag. Och det är väldigt stor uppslutning, det är vi tacksamma för. Vi har som sagt pratat med fackföreningarna och jag tror att samtalen med oppositionen är klara precis nu. Så vi kommer att lyssna mycket och prata med våra kompisar ute i Europa och i världen. Och det är rådsmöte imorgon och på onsdag. Precis. Mm. Väntar man sig någon konkret lösning där? Så att man kommer att använda öronen mer än munnen. Och då lyssnar man mer. Får vi se om det blir lite minskad osäkerhet efter det. Is i magen här nu. Leif, vad gör näringslivet den här veckan, tror du? Ja, det här, jag vill säga, det här är ju väldigt stor utsträckning. Alltihopa ligger hos politikerna och det politiska systemen som vi har i Europa. Och för näringslivet så det är bara att jobba på. Och jobba på i
den miljö som vi har och lyssna väldigt noga på vad som är på gång. Sen ska vi veta att en sån här process som ett utträde, det är en väldigt lång process. Det är ju ingenting som går över natten. Vad vi däremot då måste göra, det är ju att vi kommer ju framåt här och vi ska prata om att vi kommer in i avtal och avtalsrörelser och sådant. Det gäller ju att läsa situationen nu. Ingen tvekan är att osäkerheten ökar. Och osäkerhet, det är ju någonting som man inte är så där förtjust i. Men vi måste hantera det och jag har full förtroende med den svenska modellen där vi pratar med varandra, näringslivet, företag och företagare och med de fackliga företrädarna, att vi ska hitta bra vägar framåt i en betydligt mer turbulent situation. Och hur turbulent den kommer att bli, det har vi ingen aning om. Nej, inte du heller. Det återstår att se. Eva? Vi har redan i helgen agerat via vår generalsekreterare i Europafacket, Luca Vicentini. Vi ställer ju krav på politiskt ansvar och ledarskap i den här väldigt svåra situationen som hela Europa faktiskt befinner sig i. Vi vill säkra att våra politiker inte är i ett sånt här mood som Oskar också beskrev tidigare, att man skyller allt på EU, men sen tar man också åt sig äran när det händer saker som är bra, som EU har beslutat om. Vi behöver sätta mycket mer fokus på jobb och tillväxt, kvalitet, kunskapsutveckling. Det är också någonting som vi har framfört i helgen. Jag tror också att vi har ett stort ansvar att fundera över tillsammans hur vi kan använda den kraft som också Europafacket har, i och med att vi har någonstans 45 miljoner medlemmar i de olika medlemsländerna. Hur vi kan använda det för att också föra en bred diskussion på ända ut på arbetsplatsnivå kring de europapolitiska frågorna för framtiden. Jag vill också att regeringen tar ett stort ansvar här. Jag känner mig trygg med att man gör det. Vi har ju förslag på att man nu ska fundera över ett sorts europapolitiskt partsråd. Det kan vara ett sätt för att säkra upp att parterna blir ännu mer involverade i de europapolitiska prioriteringarna. För det funkar så idag att regeringen så att säga meddelar sina prioriteringar, men vi har inte varit med riktigt på banan innan det. Och jag tror att vi skulle kunna stärka legitimiteten och tilliten genom att hitta den typen av nya former. Jag skulle också gärna se att regeringen bjuder in hela civilsamhället, arbetsgivare, fackliga organisationer, för att se hur kan vi tillsammans bidra genom de kanaler som vi sitter på. För det är enorm potential i de känselspröt som vi har ut tillsammans via medlemmar, löntagare, företagare. Och se vad kan vi åstadkomma ihop. Och sist av allt så tror jag att det är oerhört viktigt att alla vi som tror på öppenhet och som tror på samarbete, att vi också tillsammans nu, oavsett man är facklig ledare eller arbetsgivarföreträdare eller socialdemokrat eller moderat, men att vi faktiskt också tillsammans funderar på hur ska vi säkra en bra utveckling i Europa och bidra ännu mer i den gemensamma debatten. Det behöver vi göra. Hörrni, de här frågorna har vi ju förstås bara börjat diskutera och kommer att diskutera lång, lång tid framöver. Men för nu så är den här diskussionen slut. Eva Nordmark, Leif Östling och Oskar Stenström, mycket stort och varmt tack för att ni var med idag. Tack. Tack så mycket.